Och då slår klockan 10. Vi är live här i Trading Direkt när vi avslutar veckan på en fredag. OMXS30, Stockholmsbörsen, den har öppnat lite surt och är nere ungefär 1,23%. Och det här är ju till bakgrund av gårdagens amerikanska börs, inte minst den asiatiska också. Och vi ska ta oss en vända dit under marknadsuppdateringen. Men först ska vi prata lite om den förra veckan som vi hade med räntebeskedet. Men även lite vad som har hänt under den här veckan när vi har fått ett antal protokoll, inte minst från den svenska Riksbanken. Och det gör vi tillsammans med SCB:s analyschef Carl Steiner. Hjärtligt välkommen. Ja, tackar, tackar. Vi har ju haft en händelserik två börsveckor. Vi har haft makro, vi har haft räntebesked. Och förra veckan, onsdag, så fick vi ju räntebeskedet från Riksbanken. Den lämnades oförändrad och sänkningen kan komma i maj eller i juni. Skulle du kunna börja med att berätta vad ert intryck var om räntebeskedet hos SCB? Ja, nej men absolut. Det beskedet var ju ganska väntat så som vi hade tänkt oss. Och fokus låg ju absolut inte på om de skulle sänka räntan där och då, utan det var ju vad de tänker om framtiden. Och räntebanan gick ju ner ganska rejält. Det var inte så förvånande, för förra var ju från november. Så nu indikerar den 3 sänkningar framöver och att det kan komma en i maj eller juni. Och det är ungefär vad vi hade tänkt oss. Så det verkar ju vara vad marknaden hade tänkt sig också, för marknadsreaktionerna var ju väldigt små. Och det var ju lite det de var inne på där. De sa ju just maj eller juni, och där var under förutsättningarna såklart att utvecklingen fortsätter så som Riksbanken väntar sig. Vi fick ju se februari siffra, den kom in på 2,5 i KPIF. Berätta, det är ganska nära målet har man hört, men man har också hört att det är väldigt långt ifrån målet. Hur ska man tänka där? Vilka skalor pratar vi? Börjar man med att titta bakåt i tiden så låg det på 10,2 i slutet av 2022. Så jämfört med det så är det ju betydligt närmare målet. Jag tror inte man ska titta exakt på nivån på det, utan utvecklingen. Hur är på väg, liksom, vart går vi framåt istället? För någonstans när vi får inflationssiffran, det är ju historik. Jag vet vad centralbankschefen för Bank of Canada för ett par år sedan. Han sa det att om du bara tittar på inflationsutfallen, det är som att köra bilen och bara titta i backspegeln. Så det är ju snarare vad man förväntar sig hur det kommer att se ut framåt som blir det riktigt intressanta. Sen blir det ju jättespännande då nästa vecka, den 12:e, när vi får och kan se hur nästa faller ut. Och det är ju den sista som Riksbanken har inför majmötet. Så det är klart att den blir viktig, men det är ju ännu mer vad man tänker sig, liksom trenden egentligen, hur den ska gå. Vad vill Riksbanken se för siffra 12 april? Vad vill ni se för siffra? Ja, vill och vill, men vad vi tror i alla fall, vi tror ju på 3,1, men då pratar jag KPIF exklusiv energi. För jag tror att det är den som styr lite mer. Så vi tänker oss 3,1 och då låg den på 3,5 innan. Riksbanken ligger på 3,3. Så våran tanke är att om vi får rätt i det här, så ja, men det blir ytterligare lite press på att Riksbanken kanske ska välja att gå i maj. Och det är det vi har som våran prognos också, att de kommer att sänka i maj. Verkligen. Om vi går tillbaka till memory lane och går tillbaka lite grann till december, då sades det ju i alla fall att marknaden prisade in ungefär 6 stycken räntesänkningar totalt. Men vad skulle du säga idag? Du nämnde där att nuvarande räntebana spårar in 3 stycken räntesänkningar i år. Men vad tror du marknaden prisar in? Marknaden ligger där också när vi tittar på marknadsprissättningen, och vi ligger kvar på 4. Man kan väl säga att efter att Fed gjorde sin pivot 1 november, när de sa att men nu är vi färdighöjda, vi kommer ligga still och så småningom sänka. Då sprang ju marknaden väldigt fort, och på Fed där i början av året då låg det ju 6 räntesänkningar. När man drar tillbaka det också så marknaden tänker 3. Och vi har legat kvar på 4 där också. Så att vi har legat lite mer still medan marknaden rör sig lite mer fram och tillbaks. Och sen säger ju alla centralbanker att de är väldigt beroende av utfall i data. Och ja, det är ju den man får se lite, och när den har rört sig åt lite olika håll, ja men då har marknaden sprungit på det. Vi har hållit kvar vad vi tror på lång sikt kring datan då. Amerikansk börs, eller amerikansk marknad, amerikansk makro har ju haft väldigt starka siffror nu under senaste, och igår var ju många Fed-chefer ute och var lite högaktiga, sänkte den amerikanska börsen. Berätta, har det här blivit en liten reality check från det som börsen prisat in i december? Ja, men vi har varit lite förvånade överlag när vi tittar på börsen som tuggat på och gått så pass högt, och ser väl att den är stretchad. Det finns lite risk för att någonting kan hända. Men överlag känns det som att börsen har väl inte fokuserat lika mycket på vad centralbankerna gör som de gjorde förra året. Utan ja, men tagit ett steg vidare. Det kanske inte spelar så stor roll för börsen om man sänker i maj, juni eller juli. Och då går man vidare och tittar på vinstestimat och annat. Men det är väl klart, när det verkligen börjar hända någonting, vi närmar oss, så är det inte så förvånande att det kommer vissa reaktioner. Och framförallt inte när det är så stretchat som det har kunnat vara på börsen det senaste.
Annat så tycker vi, det är lite intressant, tittar man på säsongsmönster, jag kommer ju från kvanthållet och så gillar jag att göra sånt. Tittar man på säsongsmönster för amerikansk data så brukar den överraska på nedsidan i april. Och då kommer vi, precis som du säger, från en period där det varit väldigt starkt. Ja, då marknaden flyttat räntesänkningarna bortåt i tiden. Ja, börjar det komma in åt andra hållet så som ISM för servicesektorn kom nu i veckan. Lite svagare än väntat. Jo, kommer non-farm payrolls till exempel idag också komma in lite svagare och så vidare. Ja, då kommer ju marknaden kunna svänga runt ganska fort eftersom man tittar så mycket på datan för tillfället. Kanske viktiga kommande siffror. Räknas det här också in med sysselsättningssiffran som kommer eftermiddag och också KPI? Siffran som kommer nästa vecka? Ja, det är inte för inflations... Det finns ett speciellt index för inflation men för annan ekonomisk data. Så därför bör det finnas till den siffran som kommer i eftermiddag. Mm. Så den blir ju jätteintressant att se vart den siffran tar vägen. Mm. Non-farm payrolls nu är ju nyckeldatan den här veckan och sen får vi komma se framöver in i april. Mm. Vad säger då era prognoser? Hur många räntesänkningar tror ni på under det här året? Och pratar vi då Fed eller pratar vi Riksbanken? Då pratar vi Riksbanken. Vi har ju för samma på båda. Vi tänker oss 4 sänkningar framöver. Right. Än mer än vad Riksbanken själva sätter? Ja, men då ska man ju tänka på att i förra räntebanan i november så hade de knappt några sänkningar alls. Så de gjorde ju ett ganska stort steg och då är det väl inte så konstigt att man inte tar ett ännu större steg utan man tar det lite moderat. Och sen räknar ni ju också på lite lägre makrodata än vad Riksbanken gör. Ja, lite lägre inflationen. Ja, men precis. Mm. Men vid mötet så antyddes det att en svag krona är ju det som kan komma att sätta i hjulet när Riksbanken vill sänka räntan. Det här gjordes ännu tydligare i det protokoll som vi fick se under gårdagen. Och där stod det bland annat att, eller vi kan kolla på USD-SEK-priset här och se ungefär hur kronan har rört sig. Och det har varit lite så här upp och ner lite grann som marknaden, men sedan ska vi säga, januari där precis så har kronan varit på en väldigt försvagningstrend. Det finns en kritisk nivå här kring hur svag kronan kan vara för att hindra Riksbanken att... Det är väl väldigt svårt att säga. Jag ska bara börja med att säga också att man tittar på kronan och de här rörelserna så att det är framförallt inte liksom det lokala, det är inte Riksbanken, det är inte Sverige utan kronan har rört sig väldigt mycket mot dollar på samma sätt som norsk krona, australiensisk dollar, nyzeeländsk dollar. Så det är mer globala faktorer som styr riktningen på kronan. Mm. Och sen lite mer lokalt hur kraftiga de rörelserna blir. Så att senaste tiden har det varit ännu större försvagningar i kronan. Det var lite duvakt i Riksbank, vi har utdelningar och så vidare. Men så det är väl mer liksom vad Fed gör utifrån hur kronan rör sig så. Men visst, tittar man här då, här är dollar, kronor och det var lite toppnoteringar, tror jag, runt 11,20 under förra året i oktober. Vi tittar lite mer på euro mot svenska kronor och då låg man ju lite under 12 när man satte igång med det här säkringsprogrammet och i viss mån då skyddade den nivån. Så det är väl klart att runt 12 och då 11,20 i dollar kronor, det är väl lite oroande. Men jag tror framför allt så är det ju riktningen, hur går trenden? Mm. Och sen tittar ju de ofta på KIX-indexet, men det har ju gått rätt upp sedan 11 mars. Och det är upp 3,5% så fortsätter den rörelsen. Ja, det är ju givetvis jobbigt. Avtar den eller börjar liksom gå sidledes i något annat håll, då spelar ju det kanske mer roll än nivån egentligen. Det var ju stora frågetecken kring hur kronan rörde sig när den började försvaga sig rejält. Det var ju ingen som riktigt visste om vad det var som skedde när Riksbanken höjde räntan i sin hökaktiga agenda. Ja, men då fick vi se att kronan försvagades, vilket var... Ja, det var lite förundligt, lite tvärtom logik och en vanlig förklaring till det här var ju hur riskerna i fastigheter, fastighetsbolagen rör sig och att utländsk exponering minskar mot dem. Om Riksbanken nu går mot en agenda där de vill sänka räntan, kan vi förvänta oss att den här tvärtom logiken kommer att kvarstå? Kan vi se en starkare krona av räntesänkningar? Men det tror vi att det kommer ske, men kanske inte just så mycket av Riksbanken utan då snarare de andra centralbankerna. Så som om Fed vänder runt så blir det mer riskaptit in i marknaden. Det var ju väldigt tydligt att när de gjorde den här pivoten 1 november, därefteråt så hade vi november och december med en jättestark svensk krona.
Och det får oss att tro att när Fed väl sänker så får vi ytterligare en sån körning. Och intressant är då att vi har ju tänkt oss att Fed ska sänka nu i juni. Tittar man tillbaka säsongsmönster återigen då, men i juli de två senaste åren har ju kronan gått väldigt, väldigt starkt. Så vi kan komma in i en sommar där vi kan få en kronförstärkning. Sen är ju frågan hur långlivad blir den? För när vi kommer in i hösten, ja nej, men då har vi val i USA. Det är mycket som kan påverka och ställa till det där då. Men åtminstone det ser ut som att man kan få en sån kronförstärkning i sommaren. Men mer utifrån vad det centralbanks liksom communityn och framförallt Fed gör snarare än vad Riksbanken gör. På lite sikt sen så när Riksbanken sänker så är ju då i och för sig förhoppningen att vi har en räntekänslig ekonomi. Så att när det var ett sänk under höjningar så blir det ett plus. Det stimulerar ju mycket snabbare och mer. Så tillväxtmässigt bör ju Sverige kunna komma tillbaka. Så det kan ju komma in som en drivkraft och hjälpa svenska kronan på lite längre sikt. Så det kan ju ske. Sen finns det en varning bara. Och det är att om Riksbanken sänker för mycket. Då är ju faran att kronan blir en fundingvaluta igen. Alltså att man, vad menas med det? Dels om man då gör carry trades. Eller rent så vart vill du funda dig? Ja, men där du har en låg ränta. Ja, då fundar du i Sverige och så säljer du svenska kronor och så investerar du någonstans, till exempel i en valuta med hög ränta som mexikanska peso. Hur skulle det påverka kronan? Ja, det är ju det som då skulle på sikt bli negativt. Så jag tror att när vi ser en vändning med centralbanker som börjar sänka, ja det bör vara positivt för svenska kronan. När vi börjar se att Riksbanken har sänkt och vi får tillbaka lite mer tillväxt, ja det bör vara positivt för svenska kronan. Men går man för lågt, så vi hamnar för lågt räntemässigt i förhållande till övriga G10 eller G20, ja då finns det en liten risk av det vi såg under många år när kronan gick svagare och var just en fundingvaluta. Någonting som vice riksbankschef Per Jansson pratade om lite grann i protokollet var ju att något som också kan komma att sätta käppar i hjulet för höjningar, det är ju som du var lite inne på att just Fed eller ECB kommer att försena sig lite grann i sina räntehöjningar. Vi har ju sett lite mer hökaktiga tolkningar nu från USA, inte minst från Fed-cheferna. Hur ser ni på riskerna kring att Fed kan komma att försena sina räntesänkningar? Jo, men det finns ju helt klart en riskbild där. Vi ligger ju kvar då med att vi tror på första sänkningen i juni. Men det är klart, fortsätter amerikanska ekonomi att vara så motståndskraftig som den är, ja men då kan man ju vänta lite längre. Vi har tittat tillbaka, så ser man oss liksom från 1970 så har det varit 10 räntehöjningscykler. 8 av dem har slutat i en hårdlandning och bara 2 i en mjuklandning. Och faran med att ligga kvar är att de kanske orsakar en hårdlandning. Men man behöver inte vara så jätteorolig för det är vad som brukar hända. Och då skulle man egentligen kunna vänta långt in i hösten. Däremot så är det ju val i USA i höst. Vi tror ju någonstans att man ändå vill sätta igång här i sommar inför det. För visst, det kanske inte är så farligt med en hårdlandning. Men det är ingenting du vill göra precis mitt under en valrörelse. Utan då vill du nog visa att du har börjat att agera. Så att de har ett fönster som inte är för stort ändå. Och därför tänker vi att det bör kunna komma sänkningar. Så att man sätter igång. Sen kanske man går lite försiktigt fram. Inte några massiva sänkningar då. Mm. Men ni tror alltså på att Fed kommer att börja sänka räntan i år? Ja. All right. Sysselsättningssiffra i eftermiddag 14.30, är det någonting som du kommer att följa? Ja, men det är ju höjdpunkten för den här veckan, så att, men absolut, det blir ju superspännande och inte bara då i ett internationellt perspektiv, för att i och med att det styr Fed väldigt mycket och det är det som påverkar svenska kronan och som vi är inne på, ja men det är klart att Riksbanken kommer ta notis av vad Fed gör framöver. Och där ska vi säga ECB också, för nu har vi ett ECB-möte in i nästa vecka. Det är ju ingen som tror att de kommer ändra räntan där, men det blir väldigt intressant att se vad de säger inför sitt möte i juni. För är de väldigt tydliga med att de kan göra en sänkning där, då underlättar det ju i sådana fall för Riksbanken att göra en sänkning redan i maj. Men är de lite mer försiktiga, ja då är det lite mer vågat att agera redan i maj. Mm. Orsaken att det är vågat, det är ju just egentligen att då får en räntedifferens som kan försvaga kronan från redan svaga nivåer. Carl Steiner, det var alla mina frågor, men tack så mycket för att du var här och ja, var med i Trading Direkt. Ja, nej, men tack. Det är trevligt. Vi ska vidare nu. Det är teknisk analys av Tobbe Rosén. Ni ser strax era tittarönskemål. Jag vill också påminna att skicka in aktier som ni vill se teknisk analys på. Det är bara att göra det i livechatten eller i kommentarsfältet efter sändningens gång. Så ska vi se till att få med så många som vi kan tills på tisdag. Men utan mer dröjsmål säger vi varsågod Tobbe. Tack för det, Mikael. Ja, det är neråt idag i öppningen som vi kan se bakom mig, och det beror naturligtvis
till stor del på att det brakade ner de sista timmarna i USA igår. Men vi har ett intressant stöd här nere om vi tittar på OMXS30 här, marslägst, jag ska återkomma till dem en liten stund. Det är just nu ner 0,9% i Sverige, OMXS30 tittar jag på då, och i Tyskland så är det ner 1,1%. Jag kan ta och koppla bort mig själv, det är lite intressant att titta på grafen. Och tittar vi sen på vilka aktier som lyfter och tynger på OMXS30 så ser vi att det lyser mest rött. 28 av de 30 aktierna faller för tillfället. Det är bara SCT och SBB som just nu i alla fall är gröna. Och viktmässigt så är det ju då Atlas Copco och Investor, två av tungvikterna på Stockholmsbörsen, som tynger absolut mest. Med det sagt så tittar vi på hur det ser ut i DAX-charten då. Och som jag sa så följer tillbaka rätt så rejält i USA de sista timmarna igår. Det såg ut så här, om vi zoomar in och tittar lite på det. Så ser vi att det öppnade ju uppåt och sen låg det en ganska snygg tight range. Sen är det ju mycket nu, siffrorna i USA ser starka ut och arbetsmarknaden är stark och allting ser bra ut. Men inflationen är inte i närheten av 2%. Och det gör ju att Fed både är lite mer hökaktiga kanske än man hoppas. Och sen samtidigt om det här fortsätter och kommer starka jobbsiffror eftermiddag så finns ju risken för att man kanske då ruckar på det här som man sagt tidigare med 3 räntesänkningar i år. Det är väl det man är nervös för, tror jag. Men vi ser det brakade ner ordentligt de sista 2 timmarna igår då. Och det resulterade i en så kallad bearish engulfing, en ganska kraftfull sån. Och den största... Ja, inte den största, men en av de 3 största nedgångarna i år. Det var den 3:e största, var det. Ursäkta. Och tittar man här så kan man konstatera att vi har haft nedgångar på 1,2% som den här blåa linjen är. 1,2% eller mer. Så har ju köparna i princip omgående kommit tillbaka. Dagen efter som vi ser här till exempel då, så kommer köparna tillbaka direkt. Och driva upp priset. Nu vet jag inte varför den där... ritverktyget inte funkar. Det är typiskt. Vi står inte redo då. I vilket fall som helst så ser vi att köparna kom tillbaka där. Och här så ser vi att de också kom tillbaka. Det säger ingenting om de ska göra det i år. Eller i år. Den här gången eller inte i år vet jag inte. Men i alla fall. Men det som är intressant här. Om vi tar bort det här och tittar så kan vi konstatera att den här röda linjen som vi ser här. Den kallas ju för standard line. Det är ju... snittet mellan de 26, senaste 26 periodernas högsta och lägsta. Och just när det skär ner genom den nivån med en stark, eller rättare sagt svag blir det ju då, med en stängning i den absolut nedersta delen, som vi ser här, en kraftfull negativ röd candle, då triggar det ganska ofta tydliga nedgångar. Senast vi hade någonting sånt här, det var ju här borta. Vi har inte haft någon sån röd, kraftfull negativ candlesen här, då ledde det till en nedgång som behövde ner en bit under MA200 för att köparna skulle tycka att det var värt risken att kliva på igen. Så jag tror nu att det är ganska stor risk för att det här kommer leda till, åtminstone, jag tror inte att den här rekylen, även om får en kortare uppstuds nu då, så tror jag det är ganska stor risk för att priset ska ner mot åtminstone marslägsta, där vi ser att även 50 dagars glidande medelvärde möter upp. Håller inte den nivån, och respekteras inte den nivån, ja då är det stor chans tror jag för att den här magneten som jag brukar kalla FIB 38, där då ungefär i den zonen MA100 också möter upp här vid dubbelnollnivån 4800, då tror jag att det kommer bli ett ganska bra drag ner dit. Jag tycker fortfarande, alla de här nivåerna som jag pratar om nu, så tycker jag fortfarande att det är värt att agera köpare vid positiva fortsättningsformationer. Det är väl egentligen först när priset börjar komma ner och kanske inte respektera de här nivåerna här nere som det kommer över. Ni ser att det blir rött här också då. Kommer över och blir lite mindre positivt. Här är det svagt positivt, här är det rejält positivt och här är det då svagt negativt. Men där är vi inte, och det är inte mitt huvudspår, åtminstone inte än så länge då. Vi ser ju här också, vi har ju fått en hel del varningssignaler i form av negativa divergenser mot övre Bollingerbandet till exempel, och där fick vi också en säljsignal nu då här i slutet i torsdags. Det tillsammans med att, som jag har sagt flera gånger, så senast det mest signifikanta automatutritade
Lågpunkten, den hade vi här borta då den 27 oktober. Vi vet att det är i snitt 55 dagar mellan lågpunkterna och de signifikanta hos S&P 500. Och det har just nu då gått 108 dagar. Och mellan lågpunkterna bör vi ha någon form av topp också. Det kan ju vara den som nu då har noterats här uppe, det vet vi inte. Så det är ju överälskat, om man ska säga så. Och det borde komma en rekyl, absolut. Sen samtidigt så är ju indexet inne i en stark period av året. Vi har 80% av aktierna som ingår i indexet som noteras över MA200. Och det är en trend som är positiv. Och med det sagt så tror jag att det talar för att rekylen blir hälsosam och att köparna kommer komma tillbaka igen. Det är i alla fall mitt huvudspår till motsatsen bevisas. Och tittar vi i Tyskland då så hade vi också här en negativ omslagsformation i början av veckan. Den formationen är fortfarande i spel. Den har inte tagits ut högsta nivån för den ännu. Och priset har nu kommit ner här nere till 20 dagars glidande medelvärde. Men här har vi fått ett väldigt högt negativt kors i stokastisk MACD. Och de betyder inte så mycket när de blir så här att det inte blir någon tydlig divergens mellan stokastisk MACD-linjen och signallinjen. Men när vi ser att den börjar divergera mot signallinjen då är det som till exempel här. Då är det någonting som vi fäster mycket större vikt vid och samma sak positivt här och positivt här då. Så det är en negativ pusselbit som jag absolut håller koll på. Här då? Ja, det är väl först egentligen om priset kommer ner under den här årslägsta noteringen som jag tycker att den positiva trenden börjar bli hotad. Hit ner är det perfekt tror jag. Köpvärt ner mot 50 dagars glidande medelvärde. Sen har vi det här gapet här borta då från den 22 februari som jag tror kan ställa till det lite grann då. Så det ställer till menar jag att även om vi kommer få en fortsättningsformation högre upp så är det stor risk för att det här gapet ska täppas till. De flesta gap täpps ju till. Jag har fått en fråga på det också tror jag på någon av aktierna som kommer idag. Jag kommer återkomma till det då. Så ja. Absolut, när vi väl får en fortsättningsformation, alltså stängning, tydlig stängning över föregående dags högsta i den över tredjedelen så tycker jag att det är köpvärt när vi tittar på DAX. Och tittar vi då på OMXS30 så efter den här all-time-noteringen, vi ser att indexet är fångat här ungefär i en range mellan 25,60 och 24,40 är marslägsta då. Och på nedsidan så har vi då tidigare haft 20 dagars glidande medelvärde som nu har punkterats. Vi ser att det här gapet här borta från den 21 också är punkterat. Och priset håller nu på att testa av den här standardline då som jag nämnde tidigare. På nedsidan närmast så har vi en stigande stödlinje. Och sen har vi 50 dagars glidande medelvärde och marslägsta som zon här någonstans mellan 24,50 och 24,40. Och hit ner är det ju inget snack utan att fortsättningsformationer hela vägen ner hit är värda att haka på. Och det är väl egentligen först om den här nivån här nere kring 22,85, det är väl egentligen först om den punkteras och 200 dagars glidande medelvärde. Det är väl egentligen först om den punkteras som mer börjar tala för att det kan bli en så djup nedgång så att det blir ohälsosamt om man ska uttrycka det så. Men den här stigande kilen, den varnar ju då fortfarande för att det är större risk för att vi ska få en expansion söderut än en expansion norrut. Och skulle då det här området punkteras ja, och samma sak om den här nivån tas ut, ja då får vi backa tillbaka lite grann så ser vi att vi har ju en långsiktigt stigande trendkanal som ser ut så här. Och skulle de här nivåerna ge vika utan att snabbt återtas, då ställs ju siktet in hit någonstans ner mot 21, vad nu hamnar 21,60 är det nu då ungefär. Men det kommer ju stiga något till dess att priset i så fall har kommit ner dit. Och då, om inte heller den nivån respekteras, ja då hotas ju hela bullmarknaden om man säger så då, tycker jag. Det var det. Och sen så ska vi ta en liten snabb kik på den amerikanska 10-åringen. Det här är då från Gormis, tänker jag det. Och den har ju stigit till en nivå som jag inte är riktigt bekväm med. Om den etableras över det här området och då har vi ju någonting som liknar en stigande triangel med en potential för uppgång som är ganska så ja, rätt så påtaglig då. Då tror jag att det kan bli en uppgång hit upp någonstans mot 4,80 och till och med 5% igen då.
Och det är inte önskescenario, i alla fall inte som jag gillar. En annan sak som jag har varnat för länge, det har ju varit att när VIX då, som är den förväntade volatiliteten hos S&P 500, när vi ser att VIX stiger, tar fart upp från en låg nivå och stiger samtidigt som börsen stiger, så är det en varningssignal, och precis exakt det har vi sett här. Och det vi då, ja, vill se, det är ju att vi ser att priset bryter upp över signifikanta toppar och sen inte om ganska snabbt i så fall inte lämnar någon ny högre lågpunkt. Rättare sagt, om den är med en ny högre lågpunkt efter att tidigare toppar har tagits ut, så är det någonting som är negativt. Man får tänka tvärtom här då. VIX är på andra hållet mot börsen, brukar det vara. Och etablerar sig VIX över 17, ja, då är det också en negativ pusselbit i positiva marknader och bull markets. Så det jag vill se här är att det här blir en, som det brukar vara då, en kortvarig uppgång, och att VIX faller tillbaka ner och etablerar sig under 200 dagars glidande medelvärde igen. Annars så tror jag att det är väldigt stor risk för att det blir ett jobbigare säljtryck än vad vi kanske önskar. Och med det sagt så går vi över till att titta på valutorna, och vi brukar börja med, jag har lite annan setup för tillfället, min vanliga dator har hackat ihop, så det kommer väl en ny snart som kör på en bärbar, det därför det ser kanske lite konstigt ut. Hur som helst så har vi då dollar SEK, och vi ser ju att dollarn har etablerat en ny högre lågpunkt här, tagit ut den här toppen, då bekräftar jag att den här är högre än den här borta då. Och noteras i en stigande trend, även om vi nu ser att det blev lite överköpt här uppe kring kanaltaket och vi ser att valutaparet har fallit tillbaka ner, så talar än så länge det mesta för att dollarn ska på nytt vända upp och stärkas mot den svenska kronan. Så även om, som sagt då, en rekyl är inledd, så tror jag att dollarn kommer att stärkas mot kronan även här framöver då. Sen har vi nästa som är Eurosek, den har vi där. Samma sak ungefär, kronan har tappat även mot euron som har stigit väldigt, väldigt kraftigt. Nu har vi fått en liten rekyl och då återtestar vi mot 200. Och jag tror att även om det blir en djupare rekyl ner mot standardline, så tror jag att den kommer vara köpvärd. Euron kommer vara köpvärd mot kronan ner åtminstone till standardline som vi hittar vid 11.35. Och sen har vi Pundsek, snarlikt. Däremot så kan vi se här att, nu har jag inte rita, vet inte varför ritverktyget ballade ur, men i alla fall, vi har ju någon form av, vi kan göra så här förresten, vi har ju någon form av symmetri, om vi tittar så här, så har vi någon form av symmetrianalys här. Det är ju inte jättelångt bort upp till den här nivån som jag tror kan bli en långsiktig topp på 13,70 om priset tar sig upp dit eller valutaparet tar sig upp dit. Det var det. Som försvagning hos kronan mot de flesta valutor för tillfället då. Sen har vi Bitcoin. Har varit ganska stökigt här nu. Det är otroligt spännande nu när vi närmar oss halveringen här. Som brukar vara positivt när det blir ett mindre utbud. Man får mindre betalt. Mindre incitament till att, och det blir dyrare för var en som bryter coins. Så brukar det ha en positiv effekt på priset. Och efter den här kraftiga uppgången så kan vi konstatera att Bitcoin befinner sig i någon form av triangelliknande uppladdningsfas, och jag tror att den kommer bryta ut norrut, och vi har ju väldigt, väldigt positiv, har haft en väldigt positiv volymbalans, och den är fortfarande positiv även om den har mattats av i samband med den här kontraktionen då. Och sen har vi Ethereum som också befinner sig i någon form av kontraktion. Kanske inte riktigt lika positiv. Det ser vi också på volymbalansen. Den har då fallit tillbaka ner och är mer negativ än vad den var hos Bitcoin. Och här är det då angeläget att den här nivån strax över 3000, 3050 här, att den står pall för att inte det här ska bli en ny lägre topp och trigga ett större nedställ. Men det tror jag inte att det kommer göra. Sen har vi råvaror. Och det, som jag sa innan, så har ju råvarupriserna stigit och det är ju någonting som kan vara lite oroande, speciellt om man inte får bukt med inflationen. Och vi ser att kopparpriset nu befinner sig återigen över taket i den här tidigare
stigande trendkanalen som då inte egentligen är giltig, men den är inte desto mindre så är den relevant och kvar tycker jag. Så det är överköpt och borde komma en rekyl, men det spelar ingen roll om det borde komma det. Det är fler som strömmar in och köper koppar än som säljer och då stiger priset, det är inte svårare än så. Men det är absolut en viss varningssignal tycker jag då. Men jag är positiv till kopparpriset och tror att den kommer dra vidare uppåt. Guldpriset, samma sak, men det är ju för tillfället överköpt då. Jag tror att det närmar sig en rekyl. Den rekylen tror jag kommer vara köpvärd åtminstone ner hit någonstans till 2,2, förmodligen lägre än så. Silverpriset, här fick vi väl en ny, vad kan det vara? Vi ska se vad vi hade liknande nivåer senast någonstans. Det var ett par tag sedan. Här någonstans får vi förflytta oss bort till 2022 mars. Ja, det är 2 år sedan rätt så exakt då, som vi hade en liknande notering hos silverpriset. Så det också, och vi har brutit upp över den här extremt utdragna konsolideringen och det är naturligtvis positivt. Det var ju redan överköpt när priset kom upp hit, men likväl så har det då som sagt fortsatt uppåt och det tycker jag är ett styrkebesked. Och sen har vi råoljepriset och det är samma sak där. Det är extremt starkt för tillfället men överköpt. Vi ser att Stochastic MACD har inte varit uppe på en lika hög nivå som den är nu sen jag är egentligen ännu längre bort, men här någonstans då. Och här, och vi ser att då de gått tillfällen i alla fall utan att ha någon sorts recency bias här nu då, så ser vi att när Stochastic MACD vänder ner från de här höga nivåerna, förväxlar inte det här med MACD nu, den liknar MACD men den är då normaliserad, så här kan man titta på nivåer, det kan man ju inte göra på MACD. Men vi ser att när det har vänt ner kring de här nivåerna så inte sällan så har det blivit signifikanta toppar. Om det blir det den här gången, det vet vi inte. Så ser det ut i alla fall. Det var det. Har jag glömt någonting här nu? Då har jag alldeles säkert gjort, känns det som. Men med det sagt så ska vi ta och gå över till de önskemål som kommit in. Och de har vi här. Och vi ska börja med BE Group ska vi börja med. Och vi gör så här att vi zoomar ut lite grann här så vi ser var vi är. Sånt här ställer ju ofta till det rejält när vi får såna här paraboliska uppgångar. Och då är det ju angeläget att priset respekterar FIB 62. För gör den inte det när priset faller tillbaka ner utan att den misslyckas återta så att säga hälften av uppgången här då och sen punkterar FIB 62 som vi ser här. Då är det mycket, mycket större risk för att priset ska ner hit mot 27-28 kronor någonstans då, den här senaste lågpunkten här borta innan den här Eiffeltornet bildades, än motsatsen. Men bara för att det är större risk för det än motsatsen så är det inte samma sak som att det alltid gör så. Vi kan titta här i B-grupp så ser vi att vi har ju haft en tendens till ett avtagande säljtryck. Det har vi ju för sig sett tidigare, det hade vi här också. Och det som är viktigt då det är att när vi får en ny högre högsta än de här nivåerna så är det viktigt att sen lägsta nivån som föregår den här toppen då respekteras och inte punkteras som här. För om det blir samma sak här och vi ser att den här nivån punkteras, ja då bekräftar det bara att priset behöver ner ytterligare. Men vi har som sagt ett avtagande säljtryck och det som är intressant här också är att för ett positivt kors i Stochastic MACD och Stochastic MACD utmanar just nu nollzonen då. Ett utbrott upp över nollzonen, det skapar lite bättre förutsättningar för att priset ska vidare uppåt. Men ska det då vända upp här så vill jag också se att volymbalansen tilltar och börjar korrelera med uppgången i priset. Annars är det väldigt stor risk för att det ändå bara en paus i nedtrenden. Och jag är negativ till BE Group som det ser ut. Betsson har vi här. Håller just nu har studsat upp från den här stödnivån som vi hade kring 100 kronor. 100 kronor viktig dubbelnollnivå. Vi ser att Stochastic MACD utmanar nollan om priset drar uppåt så att Stochastic MACD drar upp över nollan. Så brukar det trigga ett köpintresse. Vi hade det där till exempel. Vi hade något liknande här borta då. Men det är fortfarande så att vi har signifikanta lägre toppar och lägre bottnar. Och vi ser att priset har inte lyckats bryta upp över 50 dagars glidande medelvärde.
Och det innebär att det är ganska stor risk för att nedgången kommer fortsätta ett tag till då. Men ändå lite positivt om det nu visar sig att nästa lågpunkt blir högre än den som vi ser här borta kring 99 då. Så är det ändå en positiv pusselbit, men jag är alltså negativ till Betsson. Och sen har vi Embracer. Och här ser vi att priset efter den här lågpunkten har etablerat en ny, tagit ut den här toppen. Och vi ser också att priset har brutit upp över 200 dagars glidande medelvärde. Vi har ett tufft motståndsområde som möter upp här mellan 29 och 31 kronor. Och det man inte vill se då när priset har dragit upp som det gör här, det är ju att priset sen faller tillbaka ner och punkterar den här lågpunkten. Utan nu vill vi jättegärna ha en ny högre lågpunkt, och helst så vill jag ju se att FIB 50 här respekteras. Om den inte gör det, så är det väldigt, väldigt viktigt att FIB 62 inte punkteras, för då tror jag att priset ska ner hela vägen in mot 15. Mitt huvudspår just nu är att vi antingen får ett återtest och eller en fortsättningsformation som kommer att vara värd att köpa ner mot FIB 50 någonstans då. Så det ser väldigt intressant ut. Men nu är det ju lite överköpt efter den här uppgången som vi då sett i Embracer från här nere till hit upp på 75% på några veckor. Så är det ju stor risk för att priset behöver kylas av lite grann. Vi ser att här uppe för några dagar sedan så hade vi en stängning 25% över det bollingbandet. Och när det då drar ner, börjar divergera negativt som vi ser att det gör de senaste dagarna, så är det ganska stor risk för att det inleder en rekyl. Så det är då Embracer, positivt till Embracer. E-Work har vi här, befinner sig ju i en range. Och det som är intressant i sådana här trading range så tycker jag vill gärna se, vi har i och för sig också ett annat utseende som vi inte ska glömma, det är ju att vi har ju den här spetsiga V-formade bottenformationen och kanske lite tendens till skuldror här, men vi har ju en range efter att priset har brutit upp över MA 200, och den rangen där jag vill se i alla fall, den priset drar upp mot motståndsnivåer inuti den här rangen, då vill jag se tydligt att volymbalansen stärks, och jag ser inte det. Jag ser inte att det är tydligt. Vi hade ett litet ryck uppåt här, men sen blev det ingenting av det. Sen tycker inte jag att jag har sett det överhuvudtaget under den här uppstudsen. Det är så flakt och så det är lite svagt negativ underton i den här uppladdningen tycker jag. Det är inte samma sak som att det inte kan bryta ut uppåt. Men just nu i alla fall fram till dess att vi ser att det blir lite engagemang i uppstudsarna, så är jag på väg att bli mer negativ till E-Work. Så jag är neutral för tillfället nu då. Sen har vi Hexatronic och här, om vi zoomar ut här, så precis exakt så här vill jag att det ska se ut upp mot motståndsnivåer då. Att priset ska stiga, det var det väl i rapporten där, men det kvittar. Då vill jag se att det stiger rejält. Här stiger det, hade inte varit fel om det var lite bättre lutning uppåt på volymbalansen. Men jag tycker ändå, så länge vi ser att priset etablerar nya högre lägsta, det ser vi här, det ser vi när den där nivån som föregår lågpunkten tas ut. Och om det här blir en ny högre lägsta, det vet vi när den nivån här uppe då vid 38 och någonting tas ut. Då är detta troligtvis en bottenformation med en potentiell 1-2-3 för ett långsiktigt positivt trendskifte. Så Hexatronic är definitivt en aktie. Och sen är ju frågan då, ska man vänta ut det här utbrottet eller ska man agera tidigare? Jag tycker absolut att man kan smyga sig in, för det är inte så att man måste köpa för hela plånboken på en gång. Man kan ju skala in sig in i en väldigt liten bevakningsposition när man ser att man får ett positivt omslag kring någon av stödnivåerna, och då kan man lägga en ganska tight stopp. Och sen så kan man så att säga skala sig in i aktien då, för jag tror att det här kan bli en spännande resa. Tittar vi på vollan, så är den ju väldigt låg i Hexatronic just nu, och utbrott från lågvollalägen då, expansioner, brukar bli kraftfulla. Holmen har vi här, tufft motståndsområde som vi ser på ovansidan. Men det är ändå svagt positivt som vi ser här på lite sikt, att vi har fått nya högre bottnar i prisgrafen. Och den här horisontella motståndsnivån håller priset upp och knacka på och mjuka upp. Och förr eller senare när det då väl bryter ut, så är det goda förutsättningar för att det blir en kraftfull rörelse. Så jag är positiv till Holmen. Och sen har vi då International Petroleum Corporation. Långt namn. Som är uppe på all time high för mig. Jajamän.
Senaste all-time-high-noteringen är 133 kronor, det fick vi häromdagen. Och vi ser att det är en positiv volymbalans även här då. Och det som då inte är positivt här i så fall, det är väl att den har stigit väldigt mycket. Och det varnar ju i sig för att det är risk för en rekyl. När vi då har hög volla, den är kanske inte extremt hög, men när vi ser att vi har hög volla och vollan börjar dra ihop sig, så ska man vara försiktig när vi får negativa omslagsformationer. Men sen samtidigt, det finns ju ingenting just nu som indikerar att aktien har toppat. Och då tycker jag, när man då har fått ett sånt här utbrott, så varför inte följa med uppåt med stoppen strax under senaste lågpunkt och så traila den. Så kanske det kommer ytterligare en bit upp, så kanske man lägger stoppen strax under senaste föregående dags lägsta till exempel, som man trailar sig. För det här kan fortsätta bra länge till, det vet vi inte. Men man ska vara medveten om att det är en risken ökar för rekyl för varje dag. Men som sagt, det är inte digitalt. Intrum har vi här. Och här har vi precis det som jag pratade om med hög volla. Och vollan är ju då riktningsoberoende. Så att när vi ser att vollan börjar dra ihop sig från en extremt hög nivå, då blir det väldigt ofta någon form av, i alla fall kortsiktigt, trendskift. Och det har vi sett här i Intrum, och vi ser att Intrum har tagits upp över både 20 dagars glidande medelvärde och standardline, och vollan fortsätter att dra ihop sig samtidigt som det är en positiv rörelse i Stochastics MACD. Jag är däremot negativ till aktien, men det kan bli många fina lägen här. Och blir det här någonting som liknar kanske en inverterad huvudskuldraformation, så är det ganska bra potentialen här tycker jag då. Intressant, definitivt. Och sen har vi nästa, det är ju Nibe. Och det jag vill se, det är någon form av tecken på att säljarna håller på att ge upp en aktie som faller som Nibe gör här. Och hur ser vi det? Ja, ett sätt är att vi ser att volymbalansen börjar divergera positivt, det vill säga att volymbalansen skapar högre bottnar och högre toppar. Det motsatta är ju då negativt, när vi får lägre toppar och lägre bottnar fast priset stiger. Det ser vi inte här, utan det är fortfarande ett stort engagemang. Och med engagemang menar jag det är stor volym och hög volym under säljdagarna. Det är inte någonting som indikerar att stora aktörer håller på att ge upp det här då. Och hur gör man då? Ja, jag tittar ju så här, sen kan man titta på andra sätt, men jag tittar så här. Och tittar vi här så ser vi då att det här som jag pratar om, FIB 50 och FIB 62. Vi ser att FIB 50, det var en tendens till respekt här. FIB 62 har ju respekterats de här gångerna som vi ser, men inte här. Och sen har inte priset lyckats återta nivån, utan testat och misslyckats med återtagandet. Och det är klart att det finns chans för att de här motpolerna och lågpunkterna då ska suga upp säljtrycket. Nästa lågpunkt har vi här borta någonstans kring 46-44, och håller inte heller den, ja då är det den motpolen, om den punkteras, ja då är det ner mot 28-25. Och jag ser inga tecken på att Nibe har bottnat riktigt än, och så länge jag inte gör det, att vi får nya högre kortsiktiga toppar och nya högre lägsta, ja då pekar det neråt. Sen har vi Plaid som jag tycker har pingnat till, har effektuerat en 1-2-3. Vi har en 1 där, vi har en 2 där och en 3 där. Och här är goda förutsättningar tror jag för att Plaid kommer att fortsätta uppåt. Så rekyler ner mot stigande stödlinjer och kanske ner mot MA50. I värsta fall kanske ibland ner mot MA100 är köpvärda. Här har vi däremot ett ganska så tydligt gap som inte är täppt nu. Och jag kommer återkomma till det med gap om en liten stund, för jag har fått frågor på det på aktier tror jag. Saab får en fråga om det är någon split eventuellt på gång. Det kan det mycket väl vara, det spekulerar jag inte i däremot, som du precis skrev också tror jag. Men här har vi en trippel noll nivå 1000. Jag tror det är bra drag upp mot den nivån, kanske inte hela vägen upp. Det tror jag kanske att det bromsas upp innan. Men här är ju alla pusselbitar talar ju för att rekyler i det här fallet kommer att vara köpvärda. Och då har vi den första området mellan FIB, eller förlåt, mellan standardline och 20 dagars glidande medelvärde. Och skulle inte den respekteras och ner mot 50 dagars glidande medelvärde, hit ner åtminstone, ner mot 800 ungefär då, så tycker jag att positiva fortsättningsformationer är köpvärda utan att man ens tänker på det. Eller på säga.
Swedberg sa vi här, noteras ju kring kanaltaket för den här längre stigande trendkanalen, kommit över den och uppe i en zon som är ett tufft motståndsområde som vi ser här då. Det har varit både motreaktioner och det har varit stöd och så då. Så att, här tycker jag att det är lite överköpt för tillfället, att vi bör vänta in någon form av omtag och kanske någon uppladdningsfas innan priset tar sig upp över den här motståndsnivån då. Och sen har vi Tobi som befinner sig i en fallande kil. Utbrott från fallande kilar sker ju de allra flesta fall norrut, men vi måste först se att priset bryter upp, tar ut någon tidigare kortsiktig topp på den här fallande motståndslinjen. Och än så länge så tycker jag inte riktigt att vi ser det. Lite svagt positivt då. Här ser vi en liten tendens till en positiv divergens mot volymbalansen. Men vi behöver ju fler bevis som tecken på att köparna är på väg tillbaka in i aktien. Här kommer nu den frågan här. Jo, Swipe. Som vi ser så har ju aktien fallit och det efter den här extrema uppgången som vi hade här. Fallit tillbaka ner och faktiskt punkterat tidigare all time low nivån. Men det som är intressant här tycker jag det är att Swipe har kommit ner i ett extremt lågvolyläge och brutit upp från det. Det gillar jag. Din fråga var om priset ska täppa till gapet. Var det 7 kronor eller någonting? Det här var det nu tror jag du pratade om. Ja. Ska det här gapet här borta mellan 5 och 7 kronor täppas till? Tittar vi rent statistiskt så täpps de allra flesta gap till mellan någonstans, ja, i alla fall över 90% av gapen täpps till. Sen kan det ta mer eller mindre lång tid då. Så det talar ju för att även det gapet någon gång ska täppas till om inte det kommer siffror som visar någonting helt annat då. Men en sak i taget tycker jag. Först och främst är det viktigt nu efter den här kortsiktiga toppen som vi har här då vid 1,08, så är det viktigt att nästa lågpunkt inte blir lägre än den här nere. För blir den det, då fallerar helt och hållet det här positiva utseendet, eller på begynnande kanske lite positivare utseendet då. Men som det ser ut nu så är det goda förutsättningar för att den håller på att bygga någon form av bottenformation och en expansion från ett lågvolyläge, kanske en 1-2-3 och sen tidigare signifikanta toppar tas ut, så kommer vi in i ett positivt flow. Än så länge så är riktningen neråt och ett negativt utseende då. Men jag gillar ju expansion från sådana här extrema lågvolylägen, så att det är ju faktiskt, tycker jag, väldigt positivt. Och med det sagt så tackar jag för mig och skickar ljud och bilder över till dig igen, Mikael. Ha det bra. Tusen tack, Tobbe. Och vi passar på att påminna också tittarna om att skicka era önskemål i livechatten. Jag ser att några har redan kommit in, men såklart också att skicka in dem i kommentarsfältet för sändningens gång. Går ju också bra att mejla till studiosnabbladdirekt.se. Det är ett önskemål per person och får vi inte med 14 så kommer vi att göra 4 stycken aktier som Tobbe har noterat haft lite rörelse i sig enligt hans mått i alla fall. Innan vi säger tack och hej och tar helg här så ska vi ju också gå igenom marknadshändelser som har skett under gårdagen. Och det var ju USA-börsen som surnade till rejält efter att ett antal Fed-chefer hade gått ut och uttalat sig. Marknaden tolkade de här uttalanden som hökaktiga såklart. Och det är bland annat Neil Kashkari som är Fed-chef i Minneapolis som sa att det är sannolikt att den här nivån som Fed har kommer att hållas året ut om ekonomin fortsätter att visa styrkhet. Vi minns ju PMI som kom under förra veckan som kom in starkare än förväntat på tillväxtnivåer. Och senaste makrosiffror från januari och februari inom till exempel inflationen har varit lite oroande och det kan komma att kräva lite bättre bevis på att vi har fått bromsande inflation för att den här agendan då ska kunna skiftas mot sänkningar. Richmonds Fed-chef gav också ut ungefär liknande budskap att inflationsutvecklingen senaste året inte riktigt har levt upp till det man har velat se inför räntesänkningar och såklart också att arbetsmarknadsstatistiken visar fel signaler för trolig
trolig sänkning. Vi får ju såklart se vad den senaste sysselsättningssiffran som kommer i eftermiddag 14.30 säger. Det blir intressant att se. Missa såklart inte det. I alla fall, gårdagens amerikanska börs som sagt sunade till. S&P 500 sjönk med 1,2% och Nasdaq 1,4%. Men techgiganterna klarade sig i alla fall hyfsat okej. Och de noterade nedgången om endast 0,5 och 3% någonstans i det intervallet. Nvidia lite undantaget här som fick se en nedgång om 3,4%. ADP arbetslöshetssiffror som mäter antalet nyanmälda arbetslösa i USA kom in på 11 000 personer, vilket var något mer än väntat. En svagare arbetsmarknadssiffra eventuellt. Såklart den riktiga siffran som alla har koll på, det är den som kommer i eftermiddag 14.30. Om vi går till Asienbörsen under gårdagen, Fastlandskina höll fortfarande helg stängt, men övriga index noterades under nollstrecket där Japan gick ut som tydlig förlorare på minus 2,1% i utveckling. Det var en starkare yen till bakgrund av geopolitiska spänningar som brukar gynna valutan. Men även här så var det hökaktiga uttalanden från centralbankerna som kan komma att höja räntan lite grann under nästkommande år. Geopolitiska spänningar, det rimmar ju självklart i oljepriset som har skjutit upp lite grann från $89 per fat till $91 per fat. Rör vi oss mot svensk börs innan den öppnade så var det ganska tunt nyhetsflöde, men öppningen följde ju såklart tonen som sattes av amerikansk och asiatisk börs. OMXS30 fortsätter att tunga på lite grann och noteras i nuläget på minus 1,28%. Ser vi till nästa vecka, det blir fortsatt tungt i makroflödet och inte minst från centralbankerna. Vi får ju se ECB centralbanks besked på, ska vi se, vi får den på torsdag får vi den. På onsdag så får vi lite diverse makronyheter och det här är ju BNP för februari, svensk BNP då. Vi får också amerikansk KPI-siffra för mars månad och Fed kommer samtidigt att publicera sitt protokoll för det senaste räntemötet de gjorde när de lämnade räntan oförändrad. Med tanke på det som Fed-cheferna har gått ut med under gårdagen så kan det ju vara faktiskt väldigt intressant att läsa och se hur de resonerar i nuläget nu när lite mindre höjningar kan vara i korten för amerikansk centralbank. Som sagt, på torsdag vi får ju centralbanksbesked eller räntebeskedet från ECB, men vi får också kinesisk KPI-siffra och fredagen avslutas såklart 12 april där med en KPI-siffra från Statistiska centralbyrån för mars månad, alltså svensk inflationsstatistik. Så missa såklart inte det. Nästa vecka blir en intressant vecka minst sagt. Men med det så var det allt som vi hade på att bjuda idag i Trading Direkt. Vi är tillbaka i vanlig ordning på tisdag och då är det Mattias som tar rodret igen. Men jag önskar er alla en mycket trevlig helg så ses vi nästa vecka. Ha det gott!